Mikrofonen. Hej och välkommen till mikrofonerna. Detta är ett poddvarp som vi sända Anna kan fråga. Evni är frukt och fjällbröd. Det är allt det kvätt som är framme för tøyna och för gäster vi tar. Vi tar oss om spännande vidskifter som du inte hör om ganska så näck för era stände. Men mitt namn är Bo Tyrell. Välkommen. Sveinur Trendarsson gestor i mikrofonen i Hesfer. En spännande person, nu han blästgöre av Dimmalatting och han har varit innanför Milheimen och i rättligen ekvar ett sånt nu. Annars han i grunden granskår, så han har nog goda följning för rocknskapen och sådana ting och då också väl analysera rockskaper har vi skilt. Och vi tar sporthandelssyndrom arbete till göra Dimmalatting nu stor mening kan skilja lärarna. Og så det også noe sånn aktuell mål om milar i färgen til inda milar skulle ha stål og kosta og kvoi og han har også noen meninger til at det avhørende meninger. Og så det onker mål ute i verden og i färgen kanskje sinter som vera diskutera nekk for tøyna og det til dem sitter vi motor, hva det motor og hvor størst problem det i grunden og hva kan gjøres vitta og så videre rettelig avhørst. Här ska alltså ösen sägas att han gjorde ju en reacher för inte så länge tusen i förrän en sån bachelor eller master minst det kan han själv förklara. Om nämntar nätverken i förrän han lyckas som runt kortlägga och funnit fram till att det är ganska altruistiskt personer som gängator alla ställen ja och så synd mer runt det att jag har förstås. Så vi får ta så vi en omöjlighet. Välkommen. Vi sitter här och handlar till hon i hotell Hilton Garden Inn Havn och vi har en gäst som heter Sveinur Trendarsson och han är en välkänd man. Han är bläster av Dimmalatting och han är utbyggd granskare i Mönje och vi har kollegor och han och Dimmalatting var för tøyne. Men I helt att det kunde vi avvärst att lycka sport Svein i det gånger där och kanske finns det några kommentarer syndrom aktuell mål. Hur långt hade vi bläst nu att Dimmalatting är det inte mer än ett år sen det försätter 2. Jag började efter 1 april i fjör. Så det tattar jag över ett år häsver, men vi började ju Dimmalatting 2014. Ända stanna ta. Ta var bläst jag i ett år, men det var stjärr i 4 dagar fram till sig upp i november 2016 så cirka 2,5 år. Okej, och 2,5 år ta hade finns ju syns en följning för hur det är alltså nu alltså. Eller nu det vet jag shot. Ja. Är det Örvis nu än för omgången. Ska det månaden? Ja, det är alltså ferien i samhället. Samhället kör ju mer vi större ferier nu än det gör det vi börjar efter. Och ta det börjar att bli så varst du att det är allt det här nutja som är spännande, ja. Och nu hugger jag faktiskt om kundarna. Vi fick en öliga uppbackning. Särskilt de första månaderna. Och de första 12-15 år månaderna gick det öliga väl. Men så var det lyckas med TV att vi kom in i den här rytmen. Här vi kanske ösning själva gjorde några fejler, eller inte bara kanske. Vi gjorde några fejler som gjorde det att vi raksten jag kom då så tungur att är till sist valde att geva så. Det är inte någon lögna att Milavinnan är en tung vinna här vi gör. Ja. Och det som vi ofta har tendens till att glömma är till att det börjar grunden vi och själva. Och hvis vi skulle få folk att köpa blöjn så må vi göra det så mycket avhållande att det är att göra det. Och det är faktiskt den processen som jag har prövat att sätta mig för. Jag ska inte uppfinna att jobba till läsningen för att säga att det inte är. Men jag har alltid att vi har skiltat till att röna göra så spännande blöj som vi kunde. Och det är det som vi är för en gång vi och vi har brukt något sånt så gärna börja i fjör. Det ser ju som det händer också intressant här. Så kvärt är det i grunden. Hur vill du beskriva det som det är i gång vi nu? Alltså? Att det som jag har haft en sån eller lomma filosofisk hållning till att blä kostar 35 kronor. Och i min så är det så att jag alltid inte det rätt att vi för kräva att folk betalar en krona per sjö eller mer än det.
Det vill säga att vi skulle upp om fjörde så är. Vi skulle fjörde, 84, eller i det är vi 6,5 och en vanlig frutja där. Men vi har 6,5. Vi har så mycket tillfär och faktiskt också en gott tillfär. Och det är egentligen det som det snurr sig om över. Det är att göra blir så mycket avhållvärt att folk tror skriva till det, så är det att folk tror att läsa det. Og hvis vi gjør blad som folk tøymer lesa, så tøymer folk også løsa, og det er det som vi har funnet fram til, at det er sånne som hanger sammen. Hur vill du annars beskriva alltså innehållsmässiga nu så läser jag ja och innehållsmässiga är det några linjer så samma sätt just innehåll vad det bra där kan man säga. Det som jag hade tydning först och främst tar det över forskar Miller gör att det är att vi känner att vi har inte så Milan eller Voyager då fastliga. Och du klarar du inte att komma runt alla stan. Du vill nödra välja och väl då så vill du ösn fra och så räcker du ankran som kanske gärna hellre att ha en sak. Men det som det snurrar sig om till att vi pränta vidjörst tillfär. Det vill säga att och här är vi som väljer ämnena och vi skulle välja ämnen som har tydning och det är inte alltid vi räcker rätt. Alltså det ser självt. Det vill säga att det bränta vidgör tillför till att säga att det lägger så stora resurser eller krafter i att göra nytt research. Är det så du menar? Faktiskt tvärtemot. Tvärtemot. Ja, tvärtemot. Det som det snurrar sig om är att vi tar vi färre in i mål så vidgör vi tar mål så länge som vi halta så länge som vi tar förlagar till. Och till det som är meningen att det som det snurrar sig om till det att det är så ölen stor mål. Og her er også nek mål som vi vet vi ikke bare i øynene har ikke få føttene under, eller få spekene under som man pleier sige. Så tog kan det også være, kan det takke tog, men her skal du også finne til jaunveiene som gjør at du kanst ikke takke øynene følgetong som kører over 8, 12, 15 blød. Det er bare stil. Det er så ligger så reelle nek ved overrørst, og så vil du nødt til å bruke krefter på noen ting og gjøre at det er ordentlige, og vi är ju de häpna stå, vi är väl gott folk. Och självt om vi inte är så eller tals alltså manstärk så är det gott folk och jag har tre folk att chatta med till att vi journalistiska partner vi har grafiker i husen och så har jag två folk att lyssna partner och så har den en stora som ösni har bokhald och andra ting att chatta. Så har vi tar freelancers och till det som jag alltid har sagt, hvis vi skulle klara att göra ett avhållvärt blä så är det nejot att vi får folk att skriva som har vitan och förläggar innanför öker som de kan fortälja och något om. Och det är det som har tydning med när vi har fått ta rätt och sammansättningen av just. Hur ser annars vi gång nu vidare till att alltså print är alltså verkligen en det är en torrförvinna det är väldigt negvar och det blir värre nu alltså sen covid alltså det är ju allt färre online och är bara förstått med att det har varit nog så svårt att ge blä ut men du kan ju rätta mig för ska över här hur gång vi tog alltså få att upplägga hålla stand eller hur ser stövan här. Ta luckna vet jag med faktiskt att det är för point över jag. Ser du det? Ja. Ta vid börja i fjör. Jag börjar faktiskt vi att renna hade in i en coronakräppo. Faktiskt Arne tog vi. Vi hade ett temablad som vi hade sett ut i korset och här vi väldigt högt på någon annan. Är det här skilagott eller är det inte? Och vi hade också några check innan huset ta om hur vi skulle färra fram efter, men vi valde att ha syndra usi med honom och hitta efter hur för det här nu gänga. Kvart var det som la för framan. Det som egentligen är god på att det som då visste sig till att vi hade bitchunderblad som vi printade och stått att när vi började. Och vi prövar för efter till marknaden som vi är för lösningar såna. Och det visste sig till att vi hade möjligheter som man faktiskt tror kvar vid corona. Det gör det slash. Vi fick faktiskt ett gott blad ut vid luftfastliga gåen inte kom. Och så la ett färgavneblad i korten till majmanna och man ser bara rist vi hade gav veckor och ingen chanser att förhålla till det. Men så var det väl jag så hade det tror jag här i Stockholm så det var kvart nu vi väntade ju och lägga fokus på ta hemliga färgavne istället för ja. Så sätter vi dock ner hit efter hur snack
snägga lysare var till marknaden och vad är det för aktörer som var till marknaden. Kunde vi göra ett spännande blä vi gåon tillfälle och vi lösningen. Och det visste sig knappt att tandmölen var absolut steg. Och Arve visste vi att så hade vi en plan om att göra det största blä som var utgivet för en önhage. Vi kom av marknaden i stäver i halvan maj alltid. Vi en blä som var på 180 så. Wow, det var. Och jag ska säga det, jag svär inte själv, vi svär inte själv nektar det. Jag hade alltid upp på den där montet hade att Ingolf Salem Olsen och jag hade skriva tjej 3 och 4 tillfällen på en vecka. Det var inte smavis, nej. Nej, det var inte sån, men vi var nöjda vet in i hans mässa. Och samman tidigt fick vi det var ett otroligt spännande projekt till att få så stort blä som skulle printas till 4 omgång. Och till när det maskiner så kan. Ja, så gräns mina är så stora förrän så. Men bara att ta som vi hade ett öle gott år för. Alltså lösningar mässa. Och vi sålde framme med 20% mer eller fler blå i fjör. Ser du? Ja. Fantastiskt. Så det var inte, det kom ångan till på det här och kunna för att sända folk till hus. Jo, det arbetade hemma, men vi det man lagt på tal löner så folk allt är. Och vi har inte haft turbo när det hjälp så vi har kökt när det hjälp till för. Nej, men det är en gåsöva. Det hur allt att höra att alltså en sån sällsynserv från Milheim och det. Man hör så är jag jag skulle säga eländighet. Det är väl liksom en ny läge och nog snäggvara. Det är ju svårt att få en förnuftigt procedurmilen i förrän. Alltså. Ja, Bjarni Arga säger det nu i sin kärsen var utvarten att det verkar så nejersligt av maten som man snackar på. Och jag lindet lägger under rätt. Hvis man bara fokuserar på tandparten när man bara gränjar. Du har ju inte alltid orsak till att gränja. Och jag kom var stövan faktiskt han östni fjör att vi hade öllande ting som vi skulle bryta. Och knappt ända vi in i den stöv här vid östni var nöjt till att ta stöv till att inte hemma sig. Ja ja. Och tandverkatlan förgångt och vi menar vitan och vi menar ranton så är väldigt särskilt underlig vi tar stövna men jag ska säga där vi fick en fantastisk hemma så från en öliga Elnarug manne som gjorde ett otroligt gott arbete och på öliga stottatoj så men det kravde mig. Så fick vi sett folk till att ta sig ut vi hemma så in i östnen på en annan matta och nu har vi så är det för vi kommer här till att vi får att ta så in så julsösnar som hon ska så vi det här var termologarna framåtratta och det är det som egentligen ligger ute i allt det som är spännande det är du själv nu att det vi print nu kvart är print eller vad ska man göra för att göra millarna mer spännande ja och ta nyttar inte vi ser vi skulle hålla fast i något som brukaren inte vill ha så snurrar sig just nu och jag kunna flytta och ta med in som brukaren vill ha och det är det som vi tänker på just nu. Nu då så eller väl svära ösn utan om att ta spel också men du informerar väl allt släkt där. Är också om alltså är några brott här inne i halsmässigt. Det är det självant, ja. Och kvärt är liksom huvudlinjen. Är det något ting du vill fortalt och syndrom kanske? Hur prioriterar det redaktionellt att det är något liklår här av man kan inte. Ja, men så som säger Janne att för mig är det sån tutning att vi tar vi välja sätta fokus på ämnen alltså så för att origin uta och det är en trupult vi kvarstad också som jag kan huxa mig haft alltså att det jobb men jag har så stunder till det att jag har haft såna fyrstundar lite gera och det är så väldigt här så vi har Lee Ölen Equa Ingolf att liksom framlägga att han tunga journalistiska parterna och att vi det här Ingolf är politiker så är vi politiker och är politiker låtvisst tar vi det så må vi välja från. Det han kan inte vidgera allt alltså vi har en spårning för halda till vi habilitet och det skulle vi respektera. Och så vi tar till malen upp så vi håller tutning här var tutning och vi först måste boja en vecka att färd till att få det till jobb så vi får görsta. Men det som är alltid öle viktigt. Vi skulle vira de falskene som köper bläje så lösnar att de sucha att det tillfälle som vi levererar är välgjort och välskriva och välgjort arbete. Det är det som är alltid tutning. Så det är inte så öle viktigt akkurat evne för evne kvarterer vad som kommer fram akkurat. Ja, här är det avvärst. Och kvärt helt du annars om man samarbetar det gör man automatiskt till 100 gammalt eller mer än 100 gammalt. Ja.
så också jag alltid. Vi björs inte samman bara vi 1800-talet eller 20 eller något sånt alltså men vi skulle säga relativt kors igen. Så se helt fancy eller så. Så samman börjar vi då. Här det man någonting helt bra. Det. Ja. Alltså på en annan hvis jag ska vara sån där orunner med drocken själv så kan jag säga att det man någonting det är en länge vischer som man hejt ha. Till tror eller näck jocknar på tillfälle länge tillfälle. Och vi har ösn eller näck länge tillfälle i det man någonting, ja. Ta vi det väl. Och för jag var helt ärlig ta vid börja och det man någonting att 2014 samma med Paul Hansen. Så var det vi tog för ei att skapa näka anna. Tojen var färren fra gerandes alltså dablon och vi hade finnit ett så vi hade finnit portalarna som hade ivetid den parten. Det är inte en chock när jag skriver med grindadrap till att alltså grinda var koka ta blä kom ut då och alltså hon nästan salta ja och oljan men för härifrån så spurning vad kommer så göra och så har man det idealkonceptet om att weekendavisen till det som alla det sofistikerade av whistlers hits så säger man okej, kan vi sikta syntet han vägen jag har onkar inbildningar om att vi i ögonen hade klarar att skapa en förska weekendavis här nu men det som glädjer mig, det som gör mig stolt det som gör mig glädjen till det att vi har en rikva av folk ute i samhället som vill ge sitt utkast till det. Det ska vara rum för nekvon tingon i det malating. Nu sørst du videre gjort det, sin det morfia for mentan innatri bleie. Og det er ikke så at mentan selv så rævlig nekva. Men for meg hever det tydning at mentan øsne hever et sted av være. Gjør vi det, så har vi det øsne et sindre av grunntilfære som folk kunne bruka. Så er det andre ting, altså Paula Kletten til døms hever en, altså han skriver nekv om eldre ting, men Maren har en fantastisk kampanj. Han tidsen og løykon til å skrive om sånne, og det er en frakt å lese. Og jeg tykker at øyla nekv av okkon har bare blei i jøkken, Paul, at det er så gammalt, det tror man ikke å lese. Røyne sett det viktig å lese det, til å informere. Og til å lese det som meningen ikke okkon, og takk så hine tingene, til dem som nevnte Ingolf Jan, han har en helt avluksalig gåan penn. Du er utrolig vel å skrive, du er utrolig vel å åre seg. Det er virkelig stottligt å lese det som han gjør. Det er det som jeg alltid øyne hever tydning til det. Sikta er sindre høgt, så er det først akkurat genge etter, og så skal du nok komme hvis du arbeider seriøst vidt. Nu varst du er arbeidsrevisor, du er utbygningsrevisor, og nu er det veldig nok snakk. Du har ikke skrivet om sånne mal, sånne gølemal, altså, som her vi så det gjør rådskaper og sånne ting, ja. Skatt och total och vad kan vara svik och allt det forskjellige. Och nu är det något snäck att fram i senast nu. Så jag näck vi att köra mailen om att det är vi korruption och motor och sånt. Och nu snackar förrän något snäck om att det är utländska fällor som är involverade i Namibien i forskjellige. Anish katroponer och den jag inte lust efter och fyllt vi men det så ju åt och titta att tar man hickar i nudjøtnar alltså alla ställen så är det alltså nog så det blir nog så stora trubbel att det är alltså att alltså blir nog så omfattande att det här vi motor och sånt. Vi såg listan och sån här chatamon. Bara ja, FCPA det är alltså FCPA bloggaren, ja. Här då snackar man alla casen här. Ja, alltså tar man läser i Tøyendon, alltså Tøyendon, så är ölen ek om motor. Nu är det så om Scania. Och så har man för att Ericsson, Telia, toppar forskjellige listor. Sean det också fel är sen från. Bankerna tar stora. Tar betala lite som onkel säger att det är bara cost of doing business as John Diamonds. Där I believe som för miljardbelopp kanske. Att det som Ericsson betalte över $1 miljard och i uppger vi alltså här lagmalra i här i Amerika för att inte skulle bli till en sak.
och till rönek och så gick man efter hemma vart det här för då inte några sälja näkan ett så alltså så att det är väl att det här vi skipan vi tar det alltså allt så vinna i bliven så lösa. Affären utnyttja avancerade strukturer. Du har en låg och ärstämning så har man ett point här och så men så gäller det något annat hvis du har virksomhet här och vad är det så har du ett annat point och ärstämning. Apple drar inte till dömes att skattamässiga. Jag vill bära här och här och kvargastan, ja. Mellan Europa och Amerika. Alltså ja, men alltså jag tycker faktiskt att vi var för några år sedan var skoj skipa att det är alltså journalistfällskapen för en skoj i Lillehammer. Och här var en dama jag hade var från Bosnien som helt en föreläsare om var gravande journalister och hon har ett upplägg om nämligen om att det är vi mot det. Och det är ett problem till att hvis vi tittar efter till döms Tansövan mot Helia, hon har varit mellan över vid att griva till sövna fram. De stora felen klarar sig naktast vi att ligga innanför sina egna landamark. Så söker de dom och hur ska du komma in på en marknad? Här är utgången för så vitt bara trade av att du kan betala omkrona. Och i grunden är det en etisk spurning mer än det är en business spurning, relaterad spurning att man tycker. Det som är alltid ofta manglar i timeförn och det heter inte till att vi skulle framsätta och till att vara så öliga moralsk gå, slett inte. Det som är alltid manglar till att diskussionen eller att kurser att allmänna kunde göra, vad är det att du först in i? Oftast framställer dessa fyrtöknar sig som öliga röjnar och så färdar innan marknader här som det släcker blir till att vara röjnare och tar standa framvis och säger att det är pura röjnare. Och så gånger den då och så kommer också de den kave och så blir jag folk att vaska sig händerna. Troblösen till åkken är att åkara samfälla är i gasaren utan motor. Inte tydligt. Alltså vi har inte några bönlös inte så ölen dömer om det att det är där. Inte sån kuffert i pengar ganska. Nej, nämligen. Det är akkurat det. Men kvärt är motor. Alltså min gamla starfälla Brindle Thompson har öliga ofta visst att motor är inte en spurning om kuffert och pengar. Motor är har så jävla nekva formar. Akkurat det är framtid, ja. Ja, och minst man tar sig om värran och sån kör Jakob Westergaard och såna att han slapp på bord och såna om det var motor eller inte var motor. Låt det säga lite men tack alltså till ölen neck och ta spåren att vad är det man gör ta en fyrtöka för ut en marknad att arbeta som hever några grundläggande helt arves regler och mannagånger och moralsk kodex och allt möjligt än vi har. Så kan du inte förvänta att du kan stanna och spela som en söndagsskola-dronk. Och du måste också, ta det gärsta, risikera att få ta spurningarna brukar det motor eller brukar det inte motor. Vi går inte motor som tar samfället som vi där, till det är skövt. Till du köper där, till du har pengar nog. Köper du där rätt till att få en firmon fram om han som inte har pengarna. Ja. Och det är inte i ordning. Och så kan man stanna för gänga härifrån på mannen och backa ner att det är framvis inte läge. Vi har bara då så olycksaliga väl att packa det in och har du pengar nog till det. Så det som säger man okej, vad ska jag göra? Hata bruka ödla. Och så ofta har vi hört att här Sverige. Hata bruka ödla. Ja, men alltså det blir ofta är det så förhandling, ja? Vi försitter där man kan förhandla om allt det. Och också för också. Första början vi har nära motor inte så att. Jo, men jag hade alltså vi vantar för att förnärma omkran. Alltså vi tar så öliga ofta alltså man tar så öliga egen lobbyism. Det är ju en öliga kraftig lobbyism i förrjun. Nu kör det en uppgåva sätt som för några år sedan. Som heter om en nätverksanalys av förskonenterna. Och det som ända mal var vi tog uppgång här egentligen sätta namn och hur ser chatten av
då ser chattnan av förska nämnda nätverken ut. Och det som jag kom fram till det vi har en 4000 5000 folk i nämnda nätverken för. Okej. Av timon sita håll trusch if I ended the John nu and never den närmaste innan. Sita en håll trusch folk i chattnan. Och det är folk som ombord till stora felen i förrjorna. Men hvis du fortykker etter felen, navn i grunden av omtrent for det som sitter her, men felen, så det også en teg som har bruk for til dem som bruker lobbyismen til dem som får særlig kanskje ikke særlig framkjøret, men til dem som vi kvoten til samregningarna i fisken samregningarna sånn. Men lobbyismen motor? Det är det så är utbyggnaden till motor det är det en utbyggnad innanför lobbyism va? Jo men alltså är det motor? Nej, inte nej, men det kan vara. Och det som är tycker vi är viktigt till det är att vi själva som människor då sätta marsch för vad är det som egentligen vi själva vill lägga vid till. Och ta med snäva Kevin Vaje som är med gamla stjärnor ta där som granskar. Han tar som heter vi Jack. Och Jack och motor är två ting som ofta hänger också en examen. Det du först framgör rätt från några folk som du känner. Det säger han förr som samfälla som är så lite att det är en öle next större vante för motor för objekt nu i förr. Och av det samma så måste vi ha lämpliga regler inte för att minka om objekt men för att göra att vi kunde manna nämntna. Men sen samstundes movit kvar i sin läge have en nästa självkritik. Akkurat. Och det här är tycker en stor part av chatten liberal. Men det blir det en form av warningar om skolning eller undervisning eller vad ska vi säga upplysning. Att folk lära sig något ting. Men alltså motor ångat rätta. Nej. Men fyrkända, ja, jag var läst. Men kvui fyrkända, vad är det som ger att jag ska stanna och argumentera för att jag ska få en firmon som du inte ska få. Alltså jag kan betala för det, jag kan betala för det på sådana nekva matar. Och till det som är så som en avbjörning är faktiskt mer att vi flyter och kontantvin att vi begynner att göra undanförslig för att det är i ordning. Ja, men ber det över till att komma åt en motor hvis du inte häver öle särskild karaktär och gå etiska höanetik och professionalismen är ordentligt då så ber det eller ringt alltså. Jag tycker släkt att det ber till. Men tror är det är en Twitter sitter stor crow till Ochkon som arbetar i Milnon att göra värst vet att det kommer fram. Det så ser man att så som man får utställa sig vad ska man inte heter fair fram i förr. Heter har sett tingen i hända i förr. Det ger alltså vi har ofta lintet till att säga ja men är det något skaft du kan inte för allmän kunde att det är så synd för familjerna. Men kvart vi tar familjen som mister pengar till att vi kommande fick en framkörrat som hinner inte finko eller kanske tågratten från onkron som hes ner mist att onkel missar för att onkel ska få ska alltså inte för att kunna skriva om den här personen eller göra en sändning om den personen som vi finner näka till att det ska ansvara på hans arbete. Kan vi ta en button som mister sån målagar till att föräldrarna mister rätten där av en lärarslä. Det som det viskar som det väntar sin hatten någon. Att det för hatte så läsnar att man alltså man finner undanförslig för att se vad ska till göra. Ja, vi har motor. Och vi färrar alltid ha motor. Så vi kommer alltid ha i samma karaktärer. Kvar tar det här med kvar östakar döm om. Det är så egentligen som så ointressant att se kvar personen är. Men elementet är där tror att vi som samhälle hade en part av samhället tyvärr. Och tror det vi som millar östen skulle göra vart jag säger tingen ta det hända. Att det hände så i skalan som döms Vitelia och Scania och allt det gav äckelt tjafta till vi tar det upp i mannen alltså. Ja men det väl så tar jag upp att när är så större som där arbetar vi och ja men det är ofärtligt alltså att det kan bli så. Akkurat. Så att det är motor är att det kommer chatta ut i filosofi och så att det känns mamma vill sen angsten är det man där verk nu skarst alltså angsten kvärt och i luft och inte så finns det där. Men att en även lätt vi gör alltså
Nej, men det är nämligen också en filosofisk spårning. Alltså, och det är vi att vi har öle lagt vi att grundgöra. Vi inte har vitan som man egentligen som allt samhället bygger och att man kanske lyser sin rumta. Alltså vad är det som vi egentligen röjnar göra? Vi röjnar att bygga samhället som ska vara störst nog till öll. Men troplösen är skjoltan så att de stärska att överleva. Det stärska överleva så det har möjligheten till det. För så inte skapa samhället som ger det bättre så att det vikar parten. Och nu varje en snack filosofi. Jag var en rattamale om talmale och jag minns att det var inte för att domarfall så var jag kvann det Hansens filosofen i kredo och där man hade tagit om kosmisk rättvisa och om rättvis rättvisa ja. Och ta sig den om att vi kvärt är rättvisa. Och så tar han rättvis. Han säger mot det är ju domaren som sitter som ger av vad rättvisa ta Och han har finns det uppgång att göra det. Och jag minns att det domarfall jag satt där och hukte jag hade han inte det med vant dig. Så hukte jag att det som jag kan ta gamla en kvult på en annan måte så jag menar alltså till möjliga kära och för att det jobbar till tanskipan rättar tryckt in och som ger vi kan förvåja vet du. Men hittvär ja, men alltså det är några personer som egentligen har funnit en makt som de så kunde bruka så att ha bestämma vad rätt ska. Ja, men det är really avvärst vi rättvis till nämna rättvis till att man ska diskutera motor och inte motor. Ta det väl saktans och i näkom för en spårning om att döma om kvärt och i rätt och rimligt. Så att have jackten så finns det have jackten och så han det kostar sig ut efter sälja kanske men också vi är amateur väl grundläggande sån sammanhang men Sveiner det är nog snägg annor spännande mål så en last year att hooks om kunna ensa där och Chuck Nörden som läser blöjen och Milanar och till dem så vi diskussion om i hej styrarna portal FO hej i mikrofonen i en affär. Han hej såna meningar om Mila stolen. Och där kunde vi avvärst och hörs tyna meningar om det ingenjören. Vad helt du om det vi Milon och Mila stole. Skulle vi säga Mila politik hvis vi brukar det året. Vi har många Mila politik för. Vi har kringvarp och vi har några privata milar. Och kringvarp har en public service avtal vi mentamalare och det är största det som det snurrar om Mila politik. Alltså det är här är ingen linje för kvart man vill. Vi först har vi hur halta att politikerna är och fullkomligt ovidande att ta som om journalistik. Vi tar det gärna ta som kritisk journalistik som omtärer ett anspettande vi att det är negativ journalistik. Och när vi existerar begreppet kritisk journalistik inte till journalistiker. Punktum. Kritiska journalistiker är inte negativ journalistik. Kritiska journalistiker är vidgerande journalistiker. Det vill säga att man får helst till det som man arbetar i och det är att du vidger det ämne som du får till hållt vid. Men du behandlar det säkert. Alltså anker vi kvart helst så vill jag behandla det säkert. Det är vidare vid och det kommer alltid hända. Och så snackar man subjektivt och objektivt. Ja, men alltså det du väljer så väl då ifrån så som folk bara dömer om det subjektivt eller objektivt. Men hvis du som fagperson först in vi tror för att du ska göra professionellt arbete så kan det vara lugna mycket om du är lakne om du är flåskibar eller en journalist. Hvis du som journalist först in hvis man som ölen politiker har gjort har kallat alla journalister mer eller för vänstervändare eller högervändare eller för eurönare eller buttar och allt möjligt annat. Hvis du är aldrig funnit på att göra det samma med lakne. Aldrig. Du är helt inte gjort det samma med flåskibar. Till att du ska ner att på en eller annan måte att det är för nu att flå för ja. Det som är halt att snurra om till er kvart vilja vi milen för och i samband med allt det här vi milastol det brödingarna som nu kommer är halt inte att han loven som är här är själva gå hon kunde vara näck bättre och hvis man verkligen har attla har vilja hjälp för skum milen och för ska mila landsland så gör man två ting så hackar man stolen först så läsnar att man fick flöjde möjligheter så man fick sett flöjde folk det är tycker att hvis man har brukt så kanske 6-8 miljoner om året kanske 8-20 år till göra nekvon
så tycker vi är att det finns en negv bättre förska bilar. Det så att det finns folk in i branscherna som kunde gjort bilarna bättre. Jag menar att det skulle vara vid verande kriterium eller skulle vara brott sen då skulle det vara några alltså skulle det vara någon policy här kan man som här det som vi året efter kvart att landa ner alltså. Ja, alltså outjust. Alltså om det är ta en mat eller himmaten till en annan mat till egentligen ligga mycket. Hur ser det som det är nu? Alltså är nu så ser det här är inte Atlant. Det är inte politik. Men det är några idéer för att samla pengar så för det bara. Jo, men det som jag hade visst du för in och säger det som vi vilja till är att få bättre milar för er. Så ser du 100 000 kronor ut. Det räcker inte. Nej. Det är 8 milar som söker i 2019. Av Toymon få alla pengar. Av 2 miljoner. Det var det var öliga småbukter journalister som kom av kvar redaktion. Vi tar finns så såna cirka 3 kvartan journalist. Jag säger jag hoppas bara vi där finns en parten med hattyr och armarna på östni att så kan man skriva eller göra ett land. Men poängen som är att är visst du ska göra visst du ska hjälpa de förska milen. Gör så en atlan som kan röka till ändamål. Här är en möjlighet att sätta stående journalistutbyggning, men akkurat nu är det fullständigt håll i hödde att sätta en journalistutbyggning av stående för. Hva skulle vi komma hva skal personen færa? Milan är 9 punkter av nekon imisk norsakon. En av dem är att vi da simpelthen ikke vil donaler til kanskje en av dem høysorsakon til det. Men det er årsaker øysen til at utrøstlene til Milan er hakkar eller nek til deres utbyggingen. Og at det her i stedet for at være en parster av det på en positiv måte, har man bare släppt at den lest, man kører milastol inn, og tenker ikke posta vid en lykningsna, posta hakkar prøysen for bløyen. Portaleren og FM8 og hinne milaner får ikke til røkningsna. Det er at alle pengene som bløyen jeg finner er fra en utdatter som postkjald. Så kan man spørre, er bløyen som blir bedre? Jeg har alltid visst ikke at dimalating, så er dimalating blir bedre til sånne år, men det er ikke på grunn av milastol. Akkurat. Men det som jeg gjerne vil det være at man sier, ok, hvordan kunne vi styrke Milan-landsleie i førgen? Det kunne vi gjøre ved at sette noen kriterier opp. Jeg skal ikke få si hvordan det er, men hvis du hikker hvordan man gjør det i Danmark, i Norra og i Sverige, så rinder man faktisk en rettelig større oppad og i beinløs rakstrastol. Bare hvis du teker JP Politikkens hus, i 2018 her var det et iveskott på 300 millioner. Morgendal. Iveskott og anskatt på 300-350 millioner. Tar finko 6,5 millioner kroner i milastol fra danska stat. Klassekampen i Norra for 42 millioner norska kroner. Det er halvt større av visna for ikke. Hvis du teker Svenska Dagbladet, för i år 3 miljoner kronor svenska kronor. 4 miljoner milastol och är 20 miljoner coronastol, ja. Ja. Och i Island sätter man milastolverk och i Grönland har man milastolverk. Här snackar vi som om att vi skulle vara mer katolska på. Ja, men så att jag är tog inte fan från som man är som milen och skulle släppa bara Dodge fri. Alltså hur next ska man för att och kvärt är framtiden i milen alltså så snackar om Janne att ja, kanske ha journalister själva eller Milan själva vi till att just sätts ju in en stöv som gör det svårt är annars men alltså jag har väl ringt vi så att det är att schalt vi akra Grönland som du nämner här som har näck finare milar än vad vi det har det är helt alltså här handverk och här är man dor formen va men innehållet jag vet så är inte så rejält begeistrad att ta så alltså jag hade det kunde bli bättre och jag hade näck innehåll finner man inte det tar ju snacka om det alltså det är så inte det till liksom allt är viktigt det tar ju snacka om och till nöker ting som kommer fram och till är ja, jag hade det rejält anläst men vill man veta något så nöjst utan nät och snetiga hemmasidor här som specialiseras i napirokor så det är ofta bara annat. Hvis man huxar i här som banorna alltså vi ödlan tog vi internet och bloggar och YouTube kanaler och så förskälligt.
Det är inte en viktig part det här vi ment att man förgera det tar man huxar kvar skulle vara rätt och mila policy i förrän alltså. Absolut. Mm. Pura sånt. Men det som är bara i benji för det är att om vi lät att ha existerande milarna färre, det som är nu, så har vi det inte. Vi har inte benchmark överhuvud till näka. Tänk så var en kvar sin egen lyckas med. Nu to arbeta för att testen till här och vi har sen ingenjörer. Eller vi har till liksom det. Ta helt möjligt att göra något ting. Akkurat. Och vi tog utgör och vi tog de tekniska framstegen som har varit så är det också möjligt. Men bedlums för akkurat vi kommande. Nu gör det vi den hemma så för som ger och några helt är möjliga som vi ösne har sen sett kikarna och väl vitande att tingen inte hända efter en dag så må vi da ösne fyrrög och kom till okej att detta kommer att ta tog alltså syndra tog och vi skulle ha håll till att få det tingen sett i kort. På en gång mer i samband med att vi millastol alltså rent ideologiskt så halt jag inte att man öra stolar men chamär det så är snarare att hvis du hickar runt om och i Örnland och Bergs Sverige Danmark norra Island Finland Österrike Frankrike enta England har en form märklig form för millastol här man kan här en journalister kan få stol till alltså världskatalogen stol whatever och så millastol är ju ett ser först fyrbrikt. Och då viskar man fullkomligt skott vi så ju nu. Först politiker håller till att hvis vi inte har millestol så kommer det ricka på en eller annan måte. Nej, som stavan är lötne så har man millarna bruk för att man lite där sen långt fram. Vi tar finns några kan raser. Utårsraser, vi tar finns några portaler och allt gott om det. Men hvis vi skulle ha vidgerande journalistik så skulle vi inte få in a krutjast om sundostitna pengar. Ja? Så skulle vi pröva att göra dem bättre och det är det som vi röjnar att göra i Joko. Och det betyder ju med annat här vi skulle in a nudge öster in a nudge paddlar av era. Men allt det tingen må komma ut i räfylse som det är inte annars vi nu knappt för kasta kom vi förra falkon in a 12 i ska nudge paddlar. Så då kör vi det margin. Det är ju slett någon mening, ja. Den politiska parten. Och det här är pröva att få politikerna att skilja liksom allvaran ut. Milan är kommer så stä. Här som det är öliga tungt att få det hänga samman till öliga folk och tog då Milan öliga tunnor. Hvis man har brukt det sin upp. Ta stått jag vet du. Du kan gott ta som lampböna. Här kan gå stå. Fri över till dem väl. Vi kan ta som skipasmöj. Inte problem. Man kan saktans vad den affärsmässiga pengar i stolen till i samband med skipabygging. Tog är vi kapas med det utan. Kvar ger först tog in det. Ungen annar utan bära föring. Hvis vi skulle vara part av den danska milen så är det inte en chapter som läs om varje överhuvud utan att ha ett landa alltså ankre ja vad ska jag släppa pengar och så där ja. Det är sköna som kommer jag kunna det bara vid som skriver om förskmål. Hvis man fick en politiska skipan som säger vad ska vi vill gärna vara vid till största milarna. Så är när man försätter mål fram ett självande skulle det vara kvalitetskrav. Självande skulle det vara några krav till vad det är man ger och hur man arbetar och sådana kan. Och självande ska det vara krav om att man håller sig till de etiska reglerna. Att läsa ting till självfylld. Och min är det varit månande bättre och skilla bättre. Du så kom du knappt ha sagt okej. Så sätter jag ståndande förska journalister och i min där för 2 miljoner. Först då 4,5 journalist som får fotboll. Hvis du låt oss säga det här att du betalar 8 miljoner ut. 4,5 gånger 4. Det blir till det blir till 8. Det kan se att du får en blandning av ungen och nutchen och praktikanten och allt det där. Det kan se att du kanske kan få en 23 folk in i branschen och säga. Så du nu har du knappt helt era möjligheter. Och i min där vi så vet att du kan göra en avoice kvann frutja där som la med till 400 så ju. Det alltså väl månande arbete. Än att finna en på 2 så ju. Och ta hade haft en chans för att kunna sagt okej. Här är ett ämne som är gärna. Och ta hade också kunnat sett folk av till just grävande journalistik. Det kan du inte det. Jag føler mig som en gamla man vid gebisse, men jag glömde gebisse efter hemma och kvart.
Så att det är ingen alltså vi har ju orskan att sätta out la göra det inte som skulle. Det har man. Ja, men här är nekve aspekter i sån här som är man säger samtidigt och här är nekve hooks och nek kunde vi lagt att säga att oss nu och point nu så hade jag att vi färra bara att runda av här och visst du hur att lägga också att säga att sviner så just about det. Ja, jag ska säga det att jag var 13 år gammal då jag först för hooks om att bli journalist. Och nu har vi ju så branschen sen. Jag flyttade hem till Danmark i 19 december 1995. Och det har förbannat sträv. Ja. Men det har förbannat stolt. Och det är inte att det är vi att han möjlighet som du har över vi till att sätta dagskronar i samhällskärsen ädla att flyta, bredvid att flyta kärsen sin rätt han vid. Vi är inte lite läst det är helt inte och men är otroligt glad för den möjligheten som vi har. Och Milla stod det inte är han här så söker vi. Är han inte här så har han inte söka. Men vi gör en otrolig insats och är helt olycksfalliga stolt att de startfröken som är arbetar samman med det med allting. Till de har virkelig just en otrolig god insats för alla som kommer upp här som det är det. Ja, men det är stottla så att det med allting är en sån här mening och tack för att du har tog till gavstar tog till så samröna Sviner. Själv tack. Hetta var så tar vi tatt og i mikrofonen av Hesson sinne. Vånande finket ditt neggborsur. Takk for at ditt lurta av. Vi vil etter om 14 der.